Vill du ha en gräsmatta som ser så här vacker och frisk ut? En perfekt skött gräsmatta, en vacker trädgård, grönt och jämnt friskt gräs. Tack vare RoboMove, en helautomatisk gräsklippare från Friendly Robotics som gör jobbet åt dig. RoboMove är en enkel, effektiv, non-stop trädgårdsmästare som sköter din gräsmatta året om. Och nu kostar det till och med mindre. Hela automatisk. RoboMove befriar dig från arbete så att du kan ägna dig åt andra aktiviteter. RoboMove klipper gräsmattan i små, små bitar och sedan finfördelar ner klippet i gräset. Vilket skapar en naturlig hälsosam näring för jorden. Samtidigt som det eliminerar behovet av att samla upp det avklippta gräset. RoboMove är en avancerad batteridriven elektrisk bioklippmaskin, vilket innebär att den också är miljövänlig. En mängd modeller med olika funktioner och olika kapacitet gör att du kan välja den lösning som är bäst för din gräsmatta och som passar din plånbok. RoboMoves sensorer känner av träd, stora stenar och andra hinder på din gräsmatta och arbetar runt omkring dem. RoboMove är också väldigt säker tillsammans med husdjur och barn. Aktiverad genom ett förinställt schema lämnar RoboMove automatiskt laddstationen de dagar och tider som du valt, klipper din gräsmatta och återvänder till stationen för att laddas igen. Din gräsmatta kommer alltid att se ut som om den är nyklippt. RoboMove tar hand om din gräsmatta samtidigt som du kan tillbringa kvalitetstid med din familj och dina vänner. RoboMove är effektivare, tystare och billigare. Med RoboMove är din gräsmatta alltid perfekt klippt med rena kanter och friskt gräs. RoboMove, den klipper du slipper.